Andra mötet mellan Vita Hästen och Pantern, där Vita Hästen gick segrande ur den duellen, och så här har det sett ut i det mötet. Det var det hemmalaget Vita Hästen som tog ledningen i den första perioden. 1-0 kommer av Erik Olsson på det där viset. Ja, Erik är in ett riktigt bra stim nu och har gjort massor med mål på slutet. Pantern kunde dock kvittera i den tredje perioden. Oliver Widding Persson. Direkt skott, pass nerifrån. Pantern gick sen också upp i ledning med 1-2. Då är det Emil Karnestad som är målskytt. Ja, ett ganska liknande mål. Vunnen teckning direkt bak och tillbaka som klipper på. Blir nästan skymd av egen spelare där. Vi ser att den studsar retfullt upp över. Jag såg nästan ut som det var Linus Öresund som stod, va? Vita Hästen kommer tillbaka och kan kvittera genom Mattias Kalin. Ja, vi ser att det är fler spelare som bidrar i Vita Hästen och in i ett bra flow just nu, med bra självförtroende. Och sen var det straffar som avgjorde, och då är det han som kvitterar, Kalin, som också skjuter 2 poäng till Vita Hästen mot Pantern. Ett lag med bra självförtroende just nu och kommer troligtvis, eller ganska säkert vill jag påstå, vara med där i toppen. Och ja då, Linus Söderström, JVM-målvakten, tillbaka i spel och firade på isen tillsammans med fansen. Och efter